Välkomna! Idag ska vi recensera en katt, jag menar spelmöss från SteelSeries. Närmare bestämt Prime Plus och Aerox 3. Vi sätter den nya generationen gamers på uppdraget. Först ut är spelmusen Prime Plus Precision eSport Gaming Mouse. Det är en sladdbunden spelmus med rekommenderat pris om 999 svenska kronor. Det vill säga ungefär samma prisnivå som konkurrenterna Razer Viper och Logitech G Pro Wired. Det är en hyfsat lätt mus med sina 71 gram som är utrustad med det de kallar magnetoptiska switchar. Inbyggt minne för inställningar och som alla moderna spelmusar har den nästan löjligt högupplöst och snabb sensor. Så det känns inte riktigt relevant att jämföra då skillnaden inte längre är märkbara, enligt mitt tycke. Vad som däremot utmärker sig är den lite uddare lyxfeaturen att de placerat en skärm på undersidan av musen. Jag trodde först att det var en tryckt välkomsttext som var bakbelyst innan jag såg att det var en interaktiv OLED-skärm. Det känns dock verkligen som en helt onödig gimmick då det både är otympligt att se på skärmen. Man måste ju vända på musen för att alls märka att det finns en skärm. Så det är ju inget man ser när man faktiskt använder musen. Och då man måste använda både mushjulet på ovansidan och knappen bredvid skärmen på undersidan för att navigera i menyerna, så blir det också onödigt bökigt att använda skärmen. Ändå en rätt kul grej som kanske inte känns helt genomtänkt och allvarligt talat fullständigt onödig. Något allvarligare är det faktum att musen verkar tappa och inte kunna återansluta kopplingen efter att datorn varit i viloläge. Lösningen på det har varit att tvinga USB-porten att alltid vara aktiv, även när datorn är satt i viloläge, vilket kanske inte känns helt optimalt. På det stora hela är det ändå en robust mus med bra byggkvalitet och prestanda, som är snudd på lite lyxig, även om det lyxiga känns en aning bortkastat. Men det viktigaste kanske är hur det känns att spela med den, så vi frågar proffsen. Nu får du berätta, vad tycker du om den nya musen? Bra. Varför? Berätta om den. Den är cool. Den är cool? Mm. Det är något... Den grejer fasta saker. Är den vacker? Ja. Är den lätt att använda? Mm. Men du vet, den kopplar ur sig ibland, kommer du ihåg det? Du får ta ut sladden och sätta in. Kommer du inte ihåg det, att det slutar funka ibland den här musen? Aha. Kommer du ihåg det? Att den är lite krånglig ibland? Tumme upp eller tumme ner? Tumme upp. Är det tumme upp? Gillar du den? Går vi vidare till Aerox 3 Wireless Ultra Lightweight Gaming Mouse, så är det som namnet antyder istället en ultralätt sladdlös spelmus för 1199 kronor, som är väldigt lättviktig för att vara en sladdlös. Men även lättare än många sladdbundna möss med sina netta 66 gram. Trots sin lätta vikt hävdar SteelSeries 200 timmars batteritid och en snabbladdning där 15 minuters laddning ger dig 40 timmars speltid direkt. Även här handlar det om en överdriven prestanda som inte längre är märkbar med upp till 18 000 CPI, det vill säga upplösning per tum, och där den ska klara av att hantera upp till 40 G-krafter. Det finns förvisso spelmöss med högre upplösning än så, men jag tvivlar på att skillnaden är märkbar. Och slänger ni med musen i mer än 40 G-krafter så kanske ni har större problem än musprestanda, kan man tycka. Rent utseendemässigt så är mesh-designen det första man märker, med sitt ihåliga rutnät som ändå har en mjuk och rätt behaglig yta. Sammantaget så är det en väldigt lätt, trådlös spelmus med skönt grepp, lång batteritid och snygga ljuseffekter, om det är sånt man söker efter. Vi får fråga proffsen vad de tycker. Hur är den här? Är den bra? Hur gillar du den musen? Ja, om man klickar här, då blir det snabbare musen och mindre snabbare. Aha! Ja, du kan välja växla hastigheten där, eller upplösningen. Var den lätt den här musen? Ja. Vad säger du om den? Filma. Eller